Då ska jag fortsätta med exempel 4b på sid 56 där vi skåskrör materialet sektordiagram. Sektordiagram och cirkeldiagram är två olika namn på samma sak. Och då ska vi välja de kolumner vi ska rita det här diagrammet. Så det är den här, vi vill få fram storleken på de här lejonflockarna så man markerar den kolumnen. Och sen kan man antingen välja frekvenskolumnen eller den här relativa frekvenskolumnen. Det är ingen skillnad. Men nu om jag klickar här så då försvinner det jag hade markerat här. Så jag först markerar de här så måste man hålla kontroll intryckt. Antar att det är command på en Mac. Och sen markerar jag de här cellerna. Så här. Och nu kan jag släppa musen och då ser vi att de här hålls markerade. Så ska jag infoga ett diagram. Det kan jag antingen göra med den här symbolen som finns här. Eller välja här infoga diagram. Där är ju samma symbol så det är ingen skillnad. Och nu föreslår LibreOffice att det skulle bli ett sådant här stapeldiagram. Men det jag vill ha nu är ett cirkeldiagram. Så vi väljer den och så kan man välja olika sorter. Men det är nog den här normala som är det vi vill ha nu. Och så kan vi gå till nästa. Då är det dataområdet, det behöver vi inte ändra nu någonting. Dataserien behöver man inte ändra. Men här i den här diagramelement så en rubrik för det här diagrammet måste finnas. Och det kan då vara till exempel lejonflockens storlek eller bara flockens storlek. Sådär. Och då är vi klara. Det finns ingen x och y-axel vi behöver namnge. Så vi kan klicka på slutför. Och här finns nu det här diagrammet. Det kommer ovanpå det här. Ovanpå det här tabellen. Om vi sätter dit den så kan det vara sådär. Och den är egentligen okej så här som den är. Och nu, men om jag vill göra ändringar i den här nu. Så nu måste jag klicka i den. Och dubbelklicka på den. Så den markeras så vi får en grå rand runt den. Då kan jag göra ändringar. Till exempel om jag vill ändra storleken på rubriken så kan jag högerklicka, välja formatera rubrik och sen är det teckensnitt, om vi sätter det fast i 16 så fick jag en större rubrik. Detsamma de här, om jag tycker att de är lite små, högerklicka, välj formatera förklaring, teckensnitt och ändra storlek. Jag kan ta och flytta dem om jag vill också. Och sen de här färgerna för de här enskilda sektorerna. Ja, dessutom så skulle man kanske vilja ha de här procenterna synliga. Då ska vi se här. Nu är alla de här valda, så då är alla de här sektorerna valda. Och sen om jag nu högerklickar och väljer infoga dataetiketter, så då infogas de här procenterna där, men de blir nu egentligen inte så vackra de där, de syns ju inte så bra. Då kan jag formatera dataetiketterna och vi ska se visa värden som procent. De var väl färdiga som procent där, ja. Okej, placering utanför. Jag tror det blir tydligare så. Så här blir det lite bättre. Och jag kan också säkert ändra storlek på dem om jag vill på teckensnitt till exempel 12. Sådär. Sen om jag vill ändra de här färgerna, om jag nu vill, de är helt okej, så ja, men om jag nu, då kan jag, nu har jag valt den där bruna, dubbelklicka på den, så kan jag här välja någon helt annan färg, vad hade vi nu för andra färger där? Det är helt bra som de är, men nu vill vi sätta något ljusgrönt dit. Det blev ju inte så lyckat för att det blev ju ganska precis lika som den som är där tidigare, så att det där. Jag kan kanske ändra den tillbaka, var det ungefär sådär. Sådär, så där, då är den här B-uppgiften också klar. Då har vi gjort ett sektordiagram eller cirkeldiagram över flockens storlek. Sådär.